Ny mössa idag. Va? Tycker du David? Chris? Va? Jag skulle vilja sträcka ut handen till dig som tittar på det avsnittet. Att om du tror att jag kan hjälpa dig på något sätt, om du har utmaningar, frågor eller tankar kring entreprenörskap, skicka mig ett meddelande på Snapchat eller Insta så pratar vi vidare om det där. Kanske frågor och ämnen som jag kan ta upp i min vlogg. Det vore skitkul. Det vore skitkul att få hjälpa just dig. Dina videos hjälper mig mycket. Jag vill fråga dig om du skulle kunna stötta i ett mentorskap i min business. Och jag funderar på om det vore möjligt för oss att kunna träffas och ta en fika. Alltså det knäcker allting annat. Det är därför jag känner att jag verkligen vill göra det här. Spela in de här vlogsen och bygga månresan för att ge tillbaka det som jag har lärt mig under den här tiden. Livet och entreprenörskapet i sig, det består väldigt mycket av, man måste runda ett hörn för att förstå vad är det som händer här borta. Jag tror att det absolut viktigaste är att starta. Är det någonting entreprenörskap handlar om så är det att hela tiden putta på bollen. Verkligen. Första steget är den där planen med pappren. För det är ju det som löser det, där, det, är ja. Det, som löser det andra problemet när jag frågar. Ja, vad betalar de? Verkligen. Ja. Ja, du vet inte för du har inte sålt någonting till någon. Man lär sig med prissättning och marknadsföring. Och det är en muskel man bygger upp. Ett sinne man tränar. Man kan aldrig sälja sig större än vad man är. Nu är det ju försäljning det handlar om. Ja. Jag ser redan vad du är. Ska jag vara så tror jag mer på dig än vad du tror på dig själv. Alltså jag hjälper dig gärna. Vilken mick tror du är bäst? Jag tror att den här är bäst. Men du var på, berätta, du var på företagarmässan. Ja. Eller vad heter det? Vad var den stora takeawayen därifrån? Va? Nej, bara att det är exakt det jag vill köra på. Ja. Men det jag fick av dig att gå hem och fila på i vårt senaste möte, det handlade om att få ner i pappersform eller digital form att exakt vad vi erbjuder, hur mycket pengar och hur det bör gå till. Kanske en dubbelutskriven, alltså det är ett papper med en fram- och baksida kanske. Lösning, så här behov, process, så här löpande. Och så när man vänder på den så erbjudande. Ja, men den där då ingår paket 1, paket 2, paket 3. Då ingår det lite mer grejer. Mm-hmm. Du måste belysa deras problem. Hur har du tänkt göra det? Sen behöver vi börja jobba på så här lösningen. Och det kan ju vara så här, ja men, så här fyra enkla steg som man. För det är den här känslan som jag vill använda när jag presenterar på mötet. Det är ju det här som är egentligen behovsanalysen. Det är det som är underlaget. Köper de lilla, mellan eller stora paketet liksom. Här har du en process. Du vet så här, 1, 2, 3, alltså allting som händer. För det är egentligen det här de köper utav er, skulle jag vilja säga. De köper det där är ju svaret på varför inte det här funkar. Eller hur? Mm. Så alltså den största utmaningen för tjänsteföretag som ska börja paketera är ju att göra
liksom begripligt vad det är de faktiskt kunder köper och vad det är du säljer. Ska man kunna leverera paketering, då måste man ju ha en leveransprocess som bygger på best practice. Mm. Det är ju lite så här att den första kunden som köper era tjänster, kund 3 eller kund 4 köper ju en bättre tjänst, ett bättre resultat, för man har ju lärt sig från det man gjorde kund 1 egentligen. Det jag tycker du ska göra här, det är att det här skulle också kunna vara 2 paket, men det här paketet, det skulle kunna vara, du vet, du vill skapa någon så här potato chip paket som är lite som att testa det här då. Du vet, som man så här, första chipset du tar ur skål, så kan du inte sluta sen. Du skulle behöva någonting sånt här, så att, som de bara kan testa på. Jag skulle säga så här, jag lägger ingen värdering av affärsidén. Nej. För det är inte det det här handlar om. Det här handlar inte om affärsidén. Det här handlar om att du, eller ni, Olivier Media ska komma igång och i en självförverkligande process att lära sig att starta en business. Liksom. Och jag menar, hur det ser ut om ett år, det vet vi inte idag. Det kanske är, alltså, ni säljer tulpaner eller sådana här träd, alltså det vet man aldrig vilket håll det tar då. Så att, men jag tycker att det här det behöver konkretiseras på en fram och baksida. Det är det jag saknar nu. Det där textdokumentet måste se ut så här för att förstå var affären ligger. Så att du lär dig det rent, ärligt talat, rent känslomässigt, vad du ska gå igenom för att hitta det. Så, ja. För det är ju din guld. Faktiskt, det är din guld faktiskt. Det är fantastiskt. Du menar det här? Ja, bara upplägget. Ja, men det är ju exakt det som behövs. Det är det här som du behöver göra begripligt. Ja. Gav det någonting för dig? Väl. Va? Ja, helt klart. Ja. Men jag hade inte riktigt tanken. Jag hade nästan tänkt mig att det här ska vara något som jag förklarar för kunden mer på det här, men det behövs en. Varje sån här skulle också kunna vara en PowerPoint-slide eller en keynote-slide. Bara just nu enkelt innan man vässar sina Photoshop-skills eller det är någon som kan hjälpa dig som kan lite design. Och, du kanske har någon kompis som är som skulle kunna göra det här. Känns det bra för dig? Känns fantastiskt. Det var grymt. Grymt. Nej, men jag älskar att du ger mig inblick i det här. Ja. Absolut. Ja, men precis. Nej. Hej. Du.